Hej! I den här delen ska vi titta på hur din tennisrating räknas fram. Svensk tennisrating består av 7 nivåer. 7 är startnivå och 1 är där elitspelarna finns. Inom varje nivå har spelarna en egen rating. 3 gånger om året, i januari, maj och september, uppdateras alla spelares nivå. I januari, det år du fyller 13, börjar dina resultat beräknas och din resa genom nivåerna påbörjas. Din tennisrating beräknas efter de matchresultat som du gör under en spelperiod. Inför en ny spelperiod tilldelas du 8 startpoäng som ligger till grund för beräkningen. Startpoängen är den tennisrating du har vid spelperiodens början. En matchpoäng beräknas efter varje spelad match under spelperioden. Summan av tilldelade matchpoäng delas med minst 8, även om antalet matchpoäng är färre än 8. Eventuella saknade matchpoäng ersätts med den startpoäng du hade i spelperiodens början. Tilldelas du fler än 8 matchpoäng under en spelperiod så delas summan av dina matchpoäng istället med tilldelat antal matchpoäng under spelperioden. Under en spelperiod kan du följa din utveckling via veckoratingen. Spelarens aktuella veckorating används för att beräkna matchpoäng i kommande tävlingar och seriespel och är även en indikation på hur din rating förändras under spelperioden. Den tennisrating du får vid spelperiodens start används för rangordning i anmälningslistor, sidning och spelordning i serielag. Hänger du med? Så här fungerar det. Anna, som har veckorating 5,6, vinner sin första match i tävlingen Tenniskuppen mot en spelare med veckorating 5,2. Anna får då motståndarens veckorating minus 1,0, som i detta fall är 4,2 matchpoäng. Anna förlorar sin andra match i tävlingen Tenniskuppen mot en spelare med veckorating 5,0. Anna får motståndarens veckorating plus 1,0. Efter Tenniskuppen får Anna en ny veckorating, i det här fallet 5,5. Anna med ny veckorating 5,5 vinner en seriespelsmatch mot en spelare med veckorating 6,7. Anna får då motståndarens veckorating minus 1,0. Eftersom matchpoängen är sämre än Annas nuvarande så tilldelas ingen matchpoäng för denna seriespelsmatch. En försämrad matchpoäng kan inte erhållas vid vinst. Anna förlorar en seriespelsmatch mot en spelare med veckorating 4,2. Anna får motståndarens veckorating plus 1,0. Eftersom matchpoängen är bättre än Annas nuvarande tennisrating så tilldelas ingen matchpoäng för denna seriespelsmatch eftersom en förbättrad matchpoäng inte kan erhållas vid förlust. Alla matcher som registreras som walkover eller där någon ger upp beräknas på samma sätt som om matchen hade spelats. Anna med veckorating 5,5 spelar en ny tävling, veteran-SM. Anna går till final efter 3 vinster. Vinster mot spelare med veckorating 6,3, 6,1 och 5,6. Därefter förlust mot en spelare med veckorating 4,9. Efter veteran-SM får Anna en ny veckorating, i det här fallet 5,3. Anna med placering på internationell singelrankinglista får matchpoäng. Annas internationella singelrankingplacering översätts då till en matchpoäng enligt en fastställd värdetabell. Anna har plats 220 på ITF Seniors damer 50-listan och får 4,20 i matchpoäng. Antalet matchpoäng som tilldelas är det totala antalet spelade singelmatcher i ITF Seniors under de 12 senaste månaderna dividerat med 3. Om Anna har spelat 9 matcher så tilldelas spelaren 3 matchpoäng på 4,20. Vid spelperiodens slut tilldelas Anna en ny rating och nivå baserat på följande regler. Summan av matchpoäng dividerat med antalet tilldelade matchpoäng under spelperioden. I det här fallet är antalet matcher 9. Om antalet tilldelade matchpoäng är 8 eller färre under perioden så görs division med 8. Vid färre än 8 matcher spelade så ersätts varje saknad matchpoäng med den rating som spelaren hade vid spelperiodens start. Anna har därmed fått tennisrating 4,86, vilket gör henne till en nivå 4-spelare. I nivå 1-4 så räknas din rating med 4 decimaler, men ligger du på nivå 5-7 så räknas den endast med 1 decimal. På nivå 4-7 får segraren motståndarens veckorating minus 1,0 vid vinst och motståndarens veckorating plus 1,0 vid förlust. För övriga nivåer utdelas lägre värden enligt tabellen ovan. Om en match spelas mellan spelare från olika nivåer så uträknas matchpoängen alltid utifrån den spelare som innehar lägst nivå. Vill du veta mer? Läs om svensk tennisrating på www.tennis.se.